Mycket välkomna hit för att med oss frejdigt och entusiastiskt diskutera något som ligger oss alla varmt om hjärtat, nämligen Stockholm och Stockholms framtid. Vad vill vi? Vad är bra för Stockholm? Vad är bra för Sverige? Hur ska vi lösa det här med infrastruktur? Hur ska vi lösa det här med bostadsbrist? Det finns egentligen hur mycket som helst att diskutera. Jag har Daniel, Maria och Gustav med mig här för att diskutera detta. Daniel, du är oppositionspolitiker i Stockholm. Ja. Miljöpartist. Maria är handelskammarens vd här i stan. Och Gustav, du representerar ett obundet politiskt... politiskt obundet nätverk, ja. Brukar ni säga, va? Genby. Ja. Ja. Ska vi börja kanske direkt med att du förklarar vad det är? Ja, vi började som en sammanslutning av individer som vill se att det byggs mer i Stockholm. Vi liksom, lite motreaktion på den här nimbismen då, att folk protesterar mot att det byggs där de bor. Mm. Vi vill att det byggs där vi bor. Mm. Vi vill se att Stockholm utvecklas. Och det blev snabbt väldigt många medlemmar i våran nätverk. Mm. Nu har vi några tusen. Maria, handelskammaren gör väl såna här mätningar. Hur mår stan och hur är läget och hur mår Stockholm? Alltså, på många sätt så mår ju Stockholm väldigt bra. Stockholm är tillsammans med Oslo den huvudstad i Europa som växer allra snabbast just nu befolkningsmässigt. Mm. Vi har klarat finanskrisen relativt bra och Stockholm, vi är knappt en fjärdedel av Sveriges befolkning i Stockholms län och vi producerar en tredjedel av förädlingsvärdet i svensk ekonomi, så Stockholm är ju viktigt för Sverige och att det går bra för Stockholm och de andra storstäderna i Sverige är alltså, det ska man bry sig om även om man bor i Tierp eller Skövde. Det finns en myt om Stockholms tillväxt, nämligen att vi skulle säga avfolka resten av landet. Mm. Så ser det inte riktigt ut, utan de två stora, vi brukar ju säga att det kommer två fullsatta SL-bussar varje dag till Stockholm. Vilket ju gör. Och större delen av passagerarna är antingen inflyttade från andra länder eller bebisar som föds här. Sen har vi såklart en viss inrikesinflyttning också, men det är den mindre delen. Mm. Om man talar politik då, Daniel. Sköts Stockholm förnuftigt politiskt? Jag skulle säga för första, Stockholm är en fantastisk stad. Och det här med att folk flyttar hit, det är ju någonting som vi ska vara positiva till. Det är jättebra för Stockholm. Jag bara säger att de kommer ju inte riktigt med SL-bussar, de kommer ju med bil tyvärr. Och det är väl någonting som vi måste göra åt. Någonting åt. Alltså man kan inte begära att de ska komma med SL-buss från andra delar av landet. Nej, de finns ju bara här. Men det är intressant. Kommer en hel del då från BB. Ja, exakt. Men det är en intressant metafor ni har, för att det är konstigt nog så kommer de med bil. Och det är någonting som vi måste göra någonting åt. Och här har vi ju, vi har en underbar stad som om vi inte gör rätt så kommer det här gå åt fel håll. Och där måste vi ju se till att de här projekten som nu är på gång, till exempel stora motorvägar, bostadsprojekt som man lägger vid de här vägarna, man sköter inte om Stockholmsluften och sådana saker måste vi ta hand om. Mm. Och det görs inte då. Vi har ju haft infrastrukturproblem länge. Det vill säga både när det gäller vägar, T-bana, pendeltåg, kollektivtrafik. Vi har haft bostadsbrist väldigt länge. Mm. Och det här måste man väl ändå tillskriva politiskt till korta kommande av stor rang. Och vad beror detta på att politikerna har varit helt oförmögna att lösa detta? Nu får du göra till tolk faktiskt för hela politikerkollektivet lite grann här. Det är väl så att man har inte haft tillräckligt starka visioner för hur man ska hantera Stockholm. Man har stannat upp och man tycker att de sakerna som har funnits tidigare har räckt. Och vi vet ju att det finns ju perioder när det har byggts mycket. Till exempel början av 2000-talet så byggdes det mycket bostäder, mycket mer än vad det görs idag. Så det är inte så att det hela tiden har stått still. Mm. Mm. Men man har inte liksom lagt blicken tillräckligt långt fram och sett vad vi måste göra. Och det är ju det man måste hantera. Man kan inte hålla på och smådutta och bygga lite grann och ha lite idéer här och lite där. Utan man måste lägga upp linjerna långt fram. Och det handlar ju nu om kollektivtrafiken till exempel. Vi måste se till att vi bygger ut kollektivtrafiken. När jag åkte i morse när jag skulle hit med tunnelbanan och så kryper och folk är liksom frustrerade och arga över den här staden att vi inte kan hantera de mest elementära saker, det vill säga en bra kollektivtrafik. Och de besluten måste vi ta nu. Och det har man inte gjort. Det har man legat väldigt länge. Ja, Maria, Gustav, kort bara politisk analys.
Ja, det låter inte bra när man säger att det är brist på visioner. Och till viss del så är det bristande visioner. Men det finns ju stora allvarliga politiska systemfel här som hela det politiska etablissemanget kan ta på sig ansvar för. Dels så har du alltså att vi har mängder av kommuner och landsting i den här regionen och staten som ansvar för olika delar i det här. Du har kollektivtrafik och vägar som planeras på en viss nivå och sen bostäder på en annan. Och det där synkas inte. Så där har du ett systemfel. Sen har du bristande rörlighet på bostadsmarknaden som spär på bostadsbristen. Och det beror på hyresreglering och det beror på skatteregler som minskar rörligheten. Och sen så har du en hel del byggregler. Och jag menar, bullerregler som ni bland annat har varit med och infört gör det svårare att bygga. Kommunala särkrav gör det svårare att bygga. Alltså, det finns så att säga, mängder av politiska tillkortakommanden här som behöver rättas till. Det som gör att jag är hyfsat optimistisk just nu är ju att problemen börjar bli så allvarliga så att det går inte att inte göra någonting. Du ska få svara, Daniel. Jag vill bara höra Gustav analysera politikens oförmåga att lösa en hel del. Det skulle jag säga att det som har sagts, liksom, det är lång tid man har byggt upp ett system kring hur planerandet och byggandet, där man har delat upp det på olika instanser och så att säga, på ett sätt har man visionerat för mycket. Mm. Alltså, visionerna är fina ord. Det är därför vi har en regionplan och Stockholms stad har en jättefin översiktsplan. Hörrni, alltså det får ju konsekvenser då, de här uteblivna investeringarna. Jag pratade häromdagen med Kristina Wahlström som driver Mamma Mia, en privat klinik för bland annat förlossningar. Och hon förklarade sitt läge på följande sätt. Vi har en barnmorska som har arbetat hos oss i 15 år, tror jag det. Och hon pendlar mellan Göteborg och Stockholm. Och hon är så oerhört värdefull för oss eftersom hon har den nästan längsta utbildningen när det gäller ultraljudsverksamhet. Men hon sitter alltså på tåget då eller två gånger i veckan, åker hit, sover över två nätter här i Stockholm och sen tillbaks. Hon tycker att det är okej för att hon kan jobba lite grann på tåget. Hon har rätt stora döttrar. Men, och företaget betalar hennes årskort då för att för oss är hon så oerhört värdefull. Hon arbetar tre dagar i veckan men är anställd för heltid och har lön som en heltidsanställd. Och vi skulle ju önska att vi skulle kunna ordna en bostad åt henne här i Stockholm naturligtvis. Stockholm växer så det knakar. Från din horisont med 6000 gravida och en väldigt stor verksamhet, hur ser du på det? Problemet är ju just det här med bostäder. Vi har ju läkare från Uppsala, vi har specialistkunniga barnmorskor som kommer hit från Göteborg för vi kan inte få tag i några i Stockholm. Och de vill ju naturligtvis helst bo här i Stockholm, men det går ju inte att byta en bostad från kanske Uppsala till Stockholm. Vad vill du säga till Sten Nordin och andra ledande Stockholmspolitiker? Jag skulle önska att de verkligen tillsammans, oavsett politisk färg, tycker att det här är så viktigt så att man inte bara ska ha politiska poäng med att säga att vi kommer att bygga si och så många bostäder, utan gör det. Sätt er ner och försök fånga alla duktiga byggbolag och hör er för hur dyrt det blir att bygga. För det går naturligtvis att lösa det. Det här är ju inget stort problem. Ja, det går naturligtvis att lösa, Daniel. Det är ju någon sorts politisk samling över partigränser som Kristina och många med henne efterlyser. Alltså för att verkligen ta tag i det här med bostäderna en gång. Är det möjligt? Det är möjligt. Man kan ju se idag att det sker en planering som är alldeles för utspridd och inte koncentrerad. Man vet inte riktigt vad man vill. Mm. Och sen är det också så att man idag ägnar sig åt att sälja ut marken och sen så ser man inte till att de sätter igång och bygga byggföretagen på en gång. Det gör att det står en massa mark och väntar på att bli byggd. Sen är det här är ju ett otroligt problem och Stockholm lider ju av det här. Vi kan ju se också när det gäller unga och studenter. Studenterna, de flyr ju Stockholm för att de har ingenstans att bo. Det har nästan inte byggts några som helst studentbostäder under de senaste åren under den nuvarande moderata majoriteten. Jag tog med mig. Det är ju någonting som är fruktansvärt allvarligt och det här måste vi lösa. Vi har ju lämnat ett antal förslag på till exempel mobila tillfälliga studentbostäder som man kan ställa upp på de projektområden där
byggföretagen inte sätter igång. Det kan man göra på en gång med tillfälliga bygglov. Vi tycker det är ett sätt att börja och på en gång göra någonting. Jag kan bara dra ett exempel kort. Jag tog med mig lokaltidningen här. Såld i Alvikstorn för 17,4 miljoner. Alltså det är en nybyggd lägenhet som inte ligger helt centralt. 100 000 kvadratmeter. Och där har priserna i Stockholm hamnat och tackat tusan för att studenter och andra är totala torskar här. Ja men absolut. Och jag menar, det som anledningen till att priserna, alltså att uppgången är så kraftig som den är, det är ju att det är en sån extrem brist. Alltså, vi har räknat fram att det är en brist i Stockholms län på över 110 000 bostäder. Och det är det som, alltså, vi har det här inflyttningstrycket och bostadsbristen. Men det har ju varit samma snack hur länge som helst, Maria. Den här tiden mellan idé och spadtag måste krympa, kommunerna måste ta fram mark. Alla vet exakt vad som behöver göras, analyserna gjorda. Men vad händer sen? Är det för stora ideologiska skillnader? Är de inkompetenta politikerna eller vad händer sen? Ja, till viss del eftersom de inte genomför det. Du får ta en sån del av skulden. Det är andra som... Det finns ju, alltså till exempel, i princip vartenda land i hela västvärlden har reformerat sina hyresregleringar. Vi har kvar den hyresreglering, självklart har den förändrats lite grann, som infördes efter andra världskriget. Och det här är EU-kommissionen, OECD, alla möjliga på Sverige för detta och säger att bostadsmarknaden skulle fungera bättre om vi omreglerade hyresmarknaden. Och där krävs det ju en form av politiskt ledarskap för att göra det från båda sidor. Där har alltså båda blocken har lika stort ansvar för den delen. Det är ju inte så att vi får inte mer lägenheter för att man släpper lös hyrorna så att det blir hyresrätter far iväg, kanske inte 17 miljoner, det blir otroligt dyrt. Vad vi ska göra är ju att se till att de kommunala bostadsbolagen bygger mer hyresrätter. Och sen kan vi ju också styra marken så att de privata aktörerna också bygger hyresrätter. Jag älskar det där. Jag älskar det. Nu får vi släppa in den opolitiska här. Alltså just det här att bara släppa in marknadshyror och sådär. Det är inget vi tar ställning till på lång sikt, för det känns lite väl för höger vänster. Men idag är det ju så att bygger man en ny hyreslägenhet, då får man ta pris vad folk är villiga att betala. Så är det i Stockholm idag. Det är inte som om det inte får byggas hyresrätter och man inte får ta en skälig hyra som man går med vinst. Det är även bankernas expert har ju uttalat sig och liksom undrat varför byggs det inte? Det går ju att tjäna pengar på detta på hyreslägenheter i Stockholm idag. Därför att om du bygger nytt, då får du i princip ta ett marknadspris till att börja med. Så det är ju att bara släppa hyrorna fria idag, att det skulle liksom lösa problemet. Problemet är att det byggs för få bostäder. Problemet är att det som byggs är, man är fortfarande fast i liksom 60-talets stadsplanering. Folk, liksom man bygger förort. Bara rakt av. Är utanför tullarna, då bygger man. Men det gäller ju inte bara bostäder, hörrni. Det får inte bli en renodlad bostadsdiskussion. Både rätt och fel. Alltså, självklart så är det så att det krävs inte en åtgärd för att komma till rätta med det här allvarliga problemet. Utan det behöver byggas mer och för det så behöver vi se över regelverk, planprocesser, kommunal markpolitik och frågor som vi har varit inne på. Men dessutom så behöver rörligheten på bostadsmarknaden öka. Både i det ägda bostadsbeståndet, och där måste vi till exempel se över reavinstbeskattning och hyresreglering. Och det är faktiskt så att när rörligheten ökar så kommer det ut nya objekt på marknaden. Och det är ett lätt argument att säga att det blir inte fler lägenheter av att vi omreglerar. Ja, när man gjorde det i Finland, då kom det ut 70 000 lägenheter på grund av att rörligheten ökade. Tyvärr får ni inte diskutera vad som är bra eller inte. För nu tänker jag nämna Förbifart Stockholm, som har blivit en symbolfråga för Stockholms expansion och tillväxt. Det är alltså en 2 mil lång tunnel väster om stan under mark som ska underlätta hela trafiksituationen. Och det här har diskuterats sen 60-talet någon gång, och nu lär det finnas ett politiskt beslut att detta ska ske. Socialdemokraterna har sagt ja, men Daniel, är det säkert att det blir så? Jag tror inte att den där förbifarten kommer byggas. Det är ett projekt som är en katastrof för Stockholm. Vi vet att biltrafiken kommer öka om man bygger den. Alla prognoser med förbifarten visar att trafiken kommer öka med 50%. Och det enda som Stockholm behöver, det är bra kollektivtrafik och att den
infrastruktur som gäller bilar används effektivt. Och där är ju trängselavgifter på Essingeleden en sån sak som alla nu är överens om att vi ska införa. Men tillbaka. Den politiska striden gör att du vågar säga att trots att Socialdemokraterna också har sagt att den här ska byggas, att nej, den kommer inte att byggas. Ja, men det är klart den kommer att byggas. Det finns en stor majoritet bland väljarna för förbifarten. Bygget är i princip redan igång. Man har redan lagt ner lagt ner ett par miljarder på detta. Man har de så att säga förentreprenaderna är igång. Sen är inte den stora spaden. Jag vill säga att entreprenaden är inte igång. De har inte ens upphandlat dem. Är det sant att 70% av stockholmarna är för detta? Utan motalternativ så är 70% för. Ja. Det handlar inte om detta är den bästa lösningen för att öka kapaciteten på vägnätet mellan nord och syd. För det är det inte. Det här är ju en led som en gång i tiden liksom uttryckligen sades var för att bygga, för att kunna exploatera mer av Mälaröarna med villa- och radhusmattor. Och det är fortfarande liksom den tendensen som i västvärlden, det är det som händer. Tror du som Daniel att det är långt ifrån säkert att detta bygge kommer att börjas? Tyvärr så inte riktigt att det är långt från säkert, men det är inte säkert. Det är ett politiskt beslut fattat. Det går att fatta ett nytt. Så att Stockholms biltrafikproblem framöver, de blir värre med förbifarten. Men det som Daniel säger här, det är ju att försöka ställa det här emot till exempel en expansion av tunnelbanenätet som är otroligt viktig för Stockholm. Vi har varit en av de starkaste påhejarna av detta, både för att vi ska kunna lösa bostadsproblem och för att vi ska kunna få en fungerande kollektivtrafik. Men det är väl alla överens om? Det har suttit långt inne. Vem vill inte bygga ut tunnelbanan? Vi börjar närma oss den. Det har suttit hårt inne hos Moderaterna kan man ju säga. Men däremot så finns det som jag ser det inte en motsättning mellan att vi faktiskt också kommer att behöva i en växande storstadsregion också biltrafik. Sen vilka bränslen de bilarna går på. Du kan även ha kollektivtrafik på vägar. Det är en annan diskussion. Men däremot så är det ju totalt naivt att tro att vi inte kommer att behöva så att säga, bilar i en sån här dynamiskt växande storstadsregion. Det har jag aldrig sagt. Bilarna behövs. Det finns en enorm massa transporter som måste till, som måste ske med bilar och med lastbilar och annat. Och de ska man ju se till att de kommer fram på ett bra sätt. Då ska vi optimera det vägnät vi har. Vad vi vet är att förbifarten är ett projekt som leder åt ett helt annat håll. Och det slukar en 45 miljarder rakt ner i ett hål under Ekerö. De pengarna behöver vi till kollektivtrafiken. Och ni har bra visioner eller tunnelbanor. Och vi har lagt förslag om en orange tunnelbanelinje för att ha ett nytt snitt. Dit måste ju pengarna. Och det enda vi vet är att pengarna inte räcker. Men tunnelbanan kan man nu komma överens om. Borde vi börja kunna bygga nu. Absolut. Till Nacka, till Täby och allt som det har snackats om. Bygga nu, Lennart, det är lite överoptimistiskt. Alltså kanske komma till ett beslut relativt snart. Sen kommer det ju ta, du vet, 5-10 år att bygga tunnelbanan. Det är för långa ledtider. Hur länge kan Stockholm fortsätta att ta emot 40 000 nya invånare per år? Med den politik och den takt med vilken bostäder och annat byggs ut sker nu. Stockholm skulle redan idag växa snabbare om det fanns bostäder. Så Stockholm, liksom bostadsbristen är något som redan idag hämmar. Alltså bristen på infrastruktur hämmar redan idag. Och det hörde vi i inslaget. Vore det önskvärt att Stockholm växte snabbare? Ja. Om det var smart tillväxt, så att säga. Det finns bra och dålig tillväxt. Önskvärt även för övriga landet? Ja. Jag tror inte att det är något problem för övriga landet. Jag tror att de som kommer hit, de söker sig för att det finns jobb och att de kan leva ett bra liv här. Och det ska vi se till att de kan göra. Det är ju viktigt. Men nu när man håller på och planerar så har man ju problem. Man vet ju inte vad man ska bygga därför att det finns för lite infrastruktur, det vill säga kollektivtrafiken. Om vi kan bygga ut kollektivtrafiken, då kan vi hitta bra nya platser att bygga på. Och visst, det tar hemskt lång tid att planera, men vi vet att pengarna äts upp av någonting som vi inte behöver, det vill säga den här förbifarten. Men så vi har ju ett stort land med stora ytor och mycket outnyttjat. Sverige har råd, och även den här regionen, att både investera i förbifarten och ett utbyggt tunnelbanenät. Då kan vi förklara hur vi ska få till de pengarna, som är en enorm massa pengar. Om man nu plockar ner 45 miljarder i förbifarten. Och här håller man på med ljus och lykta och försöker hitta pengar till den här blå linjens utbyggnad. Som är en
Det är en bra utbyggnad, men det är bara en början. Och man har inte råd ens med det. Så att om du kan visa, jag vet inte, Handelskammaren har ju då ett antal företag som är med där. De kan ju visa, de kan ju gå in då, det vore ju för sig bra om de kan betala det. Men pengarna finns inte i det allmänna. Det gör inte det. Det är en fråga om prioritering. Vi anser att staten bör vara med och finansiera tunnelbaneutbyggnaden i Stockholm med 50% utöver trängselskatterna. Mm. Och det här förslaget till höjda trängselskatter och att man lägger på Essingeleden är ju bra, och att man också då låter de pengarna gå till utbyggnad av kollektivtrafik. Hur viktigt då nu kommer detta, frågorna kring Stockholm, att bli i valrörelsen? Ja, alltså det här handlar ju om vilket mycket, Stockholm vi vill ha. Så det, ja, jag tror att mycket det kommer har ju diskuterats om förhandlingarna mellan S och MP, Miljöpartiet. Mm. Där har jag framskymtat att Miljöpartiet skulle kunna faktiskt villkora en regeringssamverkan till och med att förbifarten inte blir av, till exempel. Alltså, allt det här handlar om vilket Stockholm vi vill ha. Vi vet att förbifarten går helt åt fel håll för Stockholm. Det är fel beslut. Pengarna går åt fel håll. Vi behöver kollektivtrafiken, vi behöver bra bostäder. Förbifarten leder bara till något annat. Men vad gör en oppositionspolitiker, Daniel, om det visar sig att 70% av invånarna tycker någonting annat? Nu är det så att det som Maria pratar om, det är en mätning där man frågar om man vill ha förbifarten. Frågar man om man vill ha förbifarten eller vill man ha kollektivtrafik, som det egentligen är den stora frågan för Stockholm. Så att frågan är fel. Då säger majoriteten att de vill ha kollektivtrafik, och det gäller alla partifärger. Mm. Över alla partifärger. Så att vi vet, om man nu tittar på hur det ser ut, så pengarna finns inte och stockholmarna vill ha kollektivtrafiken. Men är risken avslutningsvis för att det är så jäkligt och så lite har hänt att den här flyttströmmen den avtar automatiskt, för det går fasen i mig inte att flytta hit? Den är väldigt liten. Den är väldigt alltså liten. Det byggs ändå en del, och mer och mer tryck på politikerna att faktiskt göra något åt saken. Och förhoppningsvis så blir inte lösningen miljonprogram 2. Oavsett vad som händer i vilken takt, så sammanfattar jag det här som att det finns en optimistisk ändå tro på att Stockholm ska klara det här på det ena eller andra sättet. Det blir en väldigt bökig och besvärlig resa och säkert politiska motsättningar på vägen. Men vi ska nog kunna bo i den här stan även i framtiden. Tack för att ni har varit med oss. Och tack till er tre.